Men älskling, vi kan väl prata i alla fall. Sätt dig, jag kommer strax. Var ska ni? Ni kan ju inte bara åka. Din jävla idiot. Va? Tror du att du skulle kunna lura mig, va? Älskling, vad pratar du om? Mäklaren ringde. Han har inte alls fått några pengar. Och så kollar jag våra konton. Inte ett öre. Men... Jag ringer brorsan och han sa att du gjort av med hans pengar också. Ja, förlåt, men det var en affär som gick fel. Han berättade att du satsat hans och våra pengar på något jävla ryskt fuskbygge. Ja, eller för att det beror på hur man... Är du inte klok, va? Vet du hur jag fick skämmas för mäklaren? Alltså Dick, du har alltid varit lite korkad. Men nu drabbar det mig och Stella. Ja, förlåt älskling. Var ska ni? Vi har beställt en resa på ditt kreditkort. Räkningen kommer i slutet av månaden. Vadå? Det ska du skita i. Och när vi kommer hem så räknar jag med att du har flyttat ut. Vadå, vill du skiljas? Vad fan tror du? Okej, bra.